Ja, precis på lördag. Idag, lördag den 19 november 2022. Biblioteket i Näsby Park. Marcel Proust. 100 år. För han dog 18 november 1922. Han var 51 år gammal. Han räknas som 1900-talets mest kända romanförfattare. Det här är hans stor verk som heter På spaning efter en tid som flytt. 4000 sidor, 2000 personlighet i den boken. Spännande nog att han skrev böckerna när han låg i sängen. Han var sängliggande och skrev alla de här tusentals sidor. På spaning efter en tid som flytt. Han var på spaning och han dog fortsatte vara på spaning. Och vi är på spaning efter en tid som flytt som vi försöker få tillbaka eller hitta. Men vi glömmer en sak och det är att den tid som vi söker efter, det är faktiskt det är nuvarande tid. Det betyder den här stunden. Det är bara den här stunden som vi äger egentligen. Men vi glömmer det hela tiden och fortsätter leta och förlorar det som egentligen är det som vi är efter. Hoppas att ni hittar den där tiden. Azzaman al-Jamil.